rullar startbilen. Klart för start, lopp 5, Värmlands Folkblads Amerikaresa. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Och ekipagen, de 12 bakom startbilens vingar, har nu 100 meter kvar till start. Startbilen har då släppt iväg fältet mellan hästar 4 Roblard. En bit ut i banan har vi 6 Dealer Arriba, däremellan 5 Caribinos. 6 Dealer Arriba till ledningen före 4 Roblard, där invändigt 1 Joss Safir. Med 5 Caribinos på utsidan. Vi har det spåren 7 Kiko VOP. Men täten, den har 6 Dealer Arriba där som andra, 4 Roblard. En bit ner i andra ser vi 5 Caribinos, 3 Quantum Dancer. Upp till 500 meters passeringen där ledande 6 Dealer Arriba har travat 500 meter på 1:13,5. Har 5 Caribinos på utsidan i rygg på ledaren 4 Roblard. Som 2 i andra spår 3 Quantum Dancer. 3 ytter 8 Aggo Bra Figaro. På dennes insida 1 Joss Safir. Som 4 i andra spår ser vi 12 Alexander Safir. 5 ytter 2 Svantes. Invändigt som 4 9 Mr. Coron. Nu som 6 i andra spår 7 Kiko VOP. Där invändigt 10 Victor Schill avslutar i andra spår. Det gör 11 Peter den store. Pernilla Johansson tillsammans med 6 Dealer Arriba har travat 1000 meter på en 16,8. Leder här med dröja varvet till mål. Har 5 Caribinos på utsidan. Sedan följer i andra 3 Quantum Dancer. Har 4 Roblard på innern. Där invändigt 1 Joss Safir, en bit ner, 3 ytter 8 går bra Figaro, har i sin rygg 12 Alexander Safir. Fortsatt inga rörelser i fältet, alldeles strax går vi ut på bort långsidan, 700 meter till mål. 6 Dealer Arriba har 5 Caribinos utvändigt, där bakom 4 Roblard, 3 Quantum Dancer. Det är 5 Caribien som har ett litet övertag på invändiga 6 Dealer Arriba som fortsatt har täten in i slutsvängen. Liten lucka till i andra spår varande 3 Quantum Dancer som i sin rygg har 8 går bra Figaro som nu är på gång i tredje. Vi har dem här i utgången av slutsvängen 8 Aggo bra Figaro. Gott gående så bit ut. Vi har i spåren även 1 Joss Safir. Mellan hästar just nu 5 Caribinos. Här kommer 8 Aggo Bra Figaro. Det är 8 Aggo Bra Figaro med ett övertag på invändige 5 Caribinos. Där som tredje 1 Joss Safir. Men det är 8 Aggo Bra Figaro.